Där har vi klartecken för tekning när Hockeyallsvenskan återstartar igen. Västervik tar emot Västerås. Säg välkomna till en onsdagskväll i Plivit Arena. Jadeskog kommer mycket långt, tar sig in i offensiv zon och sätter 1-0 för Västerås. Ludvig Jadeskog tar den från egen del. Dansar fram i mittzonen, äntrar offensiv zon och Sona kläpper iväg 1-0 pucken för Västerås. Pucken loss från Pavlenchak, det är Gustafsson som skickar den mot mål. Lindström därefter, Pavlenchak skjuter i mål för Västervik. Den smiter in förbi Johan Gustafsson och är kvitterat. Ja, då gör han mål igen, Grayson Pavlenchak. Rickley, Öhman. Framför mål parkerar Soranta. Brickley tar den mot laget och sätter 2-1 Västervik. Han var ledig flera gånger här i powerplayspelet. Troy Loggins ute på högersidan. När han får den igen här från Danny Brickley, då sätter han 2-1 för Västervik som har vänt. Daniels Brickley, Troy Loggins har Pavlenchak här uppe. Ingen offside. Då kommer Pavlenchak för 3-1 Västervik. Hans andra mål i matchen. Ja, blixtrar till, kommer från en puckvinst i egna zonen. Den flyttas upp i mittzonen vidare till Pavlenchak. En yta här, där Stenlund ska vara först. Men Zetterberg kommer in kraftfullt och vinner pucken mot Frycklund. Och så är det skott i mål! Trevor Sheik kommer in tillsammans med Zetterberg och Frycklund. Och då sätter han en viktig reducering 2-3. Spel 5 mot 5 igen med 1,5 minut kvar av den här andra perioden. Dragningar från Frycklund där ute till vänster. Här kommer Kik. Diagonalspelet är lovande. Det kommer ett skott från Lundsjö i mål. Kvitteringen kommer. Inte från Lundsjö. Det är Lindelöf som sätter 3-3 pucken förstås när powerplay-formationen dröjer sig kvar. Därefter ett försök till styrning av Lindelöf. Vänder fram och tillbaka. 3-2 chans. Här kommer Jesper Kokkonen på bortre sidan. Lian Dove Nilsson. Kokkonen på returen i mål för Västerås. 4-3. Ja, Kokkonen fullbordar vändningen från 1-3 till 4-3. Här kommer Gabriel Kangas. Kangas mot Kruse. Passningen är bra och då är det 5-3 för Västerås. Lyckosekunder för gästerna. Alexander Lundsjö får den och gör 5-3. Gunnarsson, Zetterberg, kikar med sig Frycklund. Frycklund har fått pucken och så släpper han den här för Zetterberg som gör 6-3 för Västerås. Ja, det är de tre igen. Kik och Frycklund i vad som syntes vara en 2-1 situation. Följer med där bakom. Det är ju Zetterberg, det är han som gör 6-3. Väljer att inte ta vägen framåt istället. Spela till Lundsjö. Det cirkuleras i offensiva zonen och matchen spelas av. Kanske med ett ytterligare mål för Västerås. Jajamensan, så blir det. Skedum för 7-3. Ja, cirkulerar gästerna i 4-mot-4-spelet. Det var rörelse på alla spelare. Sätter den utsidan av buren här Lindelöf. Den sista spelare att ha pucken i matchen för 60 minuters hockey. Plivit Arena är färdigspelare. Johan Gustafsson och hans lag tar en andra raka trepoängare. Det såg inte jättebra ut efter halva matchen. Då var det 3-1 för Västervik, men 6 obesvarade mål därefter.